När det största äventyret avgjordes i fjol så fick ju vi och ni och deltagarna uppleva miljöer som glaciärer i Alaska, djungel i Malaysia och öknen i Namibia och så lite vilda västernstuk i Mexiko. Fler destinationer i år, fler äventyr och också fler miljöer. Och det jag ser allra mest fram emot, vilket kan låta lite så här självplågande och konstigt, men det är att få tillbringa de där dygnen, beroende på hur många det nu blir, ute i ett träsk. Där de som kan den här trakten säger att ja, det spelar ingen roll hur du gör eller de som tävlar gör. För ni kommer vara blöta inifrån och ut, uppifrån och ner, konstant under den tiden som ni är i den här trakten. Och det tycker jag känns väldigt, väldigt lovande. För hungriga, blöta och trötta idrottsmän som ska samsas i en grupp där man inte riktigt känner varandra. Det kan bli riktigt, riktigt intressant.